Är du med nu eller bara? Ja, nu är jag med. Hur sen är du? Det är ditt projektledarskap som är fan katastrof. Nej, det är det. 9-10 pratade med Adam, han sa 20 i vid slussen. Vi stod 10 i vid Medis. Ja. Vi gick hit med The Site 5 i. Tänkte spela in filmen 57. Du tar tåget, hel. Vad ska vi spela då? Vad ska vi spela? Army of Two. Där. Vi ska spela Army of Two. Vad är det för sorts spel? Det är man skjuter sånt. Får man så begrava folk efter att man... Nej, du kan döda dem så kan du skära upp stycka dem på marken. Kan man det? Jag tror, jag hoppas det. 28 mars kommer det här spelet. Tja! Läget! Så är det för att se det. Kameramannen är sen. Tja, tja. Nej, det var inte jag, det var... Där kom han. Army of Two, co-op. Det här är ju nummer 3 i serien, Devil's Cartel. Är det mycket mexikaner i spelet? Ja, bara mexikaner. Big Boy och B.O.B. De är ju mexikaner. Nej. Har ni kört någon av de här tidigare? Ja. Nej. Så ni har lite koll på nej. Vad man gör? Nej. Nej. Man är två personer. Det kommer en på varje sida. Och det gäller att förstöra och skjuta så mycket som möjligt egentligen. Ibland så kommer det lite co-op-moment. Vad är co-op? Cooperation, vad fan. Samarbeta med varandra. Samarbeta. Men det kommer ju direkt gå åt helvete om ni två ska samarbeta. Det vet vi efter av erfarenhet. Däremot så får ni ju se mellan varje chapter vem som har det bäst ifrån sig. Ted undrade om man får skära upp sina offer efter att man har dödat man dem och begrava dem och sån här så lägger dem i så här syra så att det bara blir skelett kvar och sånt. Absolut, det går. Ja. Jag tänkte bara ge kontrollen och så. Ja, vad fan, vi kör. Den blir otäckt ibland. Får berätta den? Det är två stycken mexikaner, eller? Ja, det är Big Boy och... Alltså om man ska vara PK så kan det väl vara, egentligen inte behöva vara mexikaner direkt. Utan det kan vara chilenare, peruaner, bolivianer, brasilianer. Nicaragua. Let's keep it quiet. We got this. Permission to engage. Uh-oh. Herregud. Det är inte för barn direkt. Jag känner att jag är lite ringrostig. Hur kan du känna dig ringrostig? Du är ju bara hemma och spelar tv-spel. Du går ju inte utanför dörren. Vem har mest poäng hittills? Bam, bam! Adam vann! Det lönar sig att fega. Och sen kan man modifiera vapen och sånt här också, eller hur? Kan vi göra det nu till och med? Kan man köpa tillbehör, buck och sånt där? Vadå för tillbehör? Kanske någon roligt sikte eller silencer kanske. Testfire alltså. Nej. Hoppsan. Silencer. Älskar silencer. Kolla på det här vapnet och säg att det är ett fantastiskt vapen. Sidearmen är viktig. Kan du förstå att det är en shock eller? Ja, Ted har hållit på att byta vapen här. Kanske 10 minuter snart. Vi har spelat fan, kanske 7 minuter. Jag är lite mindre mobil, men det är klart som fan jag ska ha en ballistic shield på min assault rifle. Du skulle nöja dig med ett spel där man bara kunde få köpa vapen. Bara sitta och bygga vapen. Jag fick rysningar. Året på armarna stod det på ballistic shielden. Ja, gubbarna pratar någon form av spanska utan översättning. Så vi vet inte vad som händer. Får man skjuta barn? Aj, aj, Adam, aj! Undrar vad Adam är? Vad är du Adam? Adam gick på en rostig spik, han är skadad. Fuck you! Wrong answer, amigo. Do what you want! I won't tell you a thing! Where are the girls? Okay. Hoppsan! Kolla, det blev en thai. Blir lika. Dra en thai. Nu ska det skäras halsen av på! Abbo. Yes. Aj! Klassisk hagelbössa. Den här kan man skjuta av kroppsdelarna. Nej. I ryggen, ut genom magen. Shit. Hur känns det att samarbeta med Ted nu då? Ni har ju haft lite problem med det tidigare. Yeah. Vad tycker ni nu då grabbar när ni har fått testa det här? Adam och jag är ju uppväxt med Final Fight de här när man co-opade. Kommer du ihåg det? Yeah. Double Dragon. Bästa spelen. Sen ska vi ju gå in på att det är ganska våldsamt. Och det gillar jag. Jag gillar ju... Det är realistiskt, tänkte jag säga. Man får bygga vapen, köpa vapen. Vapenporr, det tycker jag om. Prickskytte är alltid kul. Visst. Det är ju roligt. Det är ju...
Till och med du ser fotboll. Det är ju kul att prickskjuta en fotboll. Fan fint att du lägger en sån metafor så jag ska förstå. Ja. Första gången jag spelade Army of Two. Det var fett. Man vill alltid kunna skjuta ihjäl så mycket folk som möjligt.